Amerikanaren Graham Bell var inte bara telefonens uppfinnare. Han demonstrerade också i slutet av 1800-talet den så kallade fotofonen. En uppfinning som gjorde det möjligt att överföra mänskligt tal med hjälp av ljus. Det blev starten till idén med den optiska glasfibern, eller kort och gott optofibern. Framtidens teleöverföringsmedium för all sorts tidigare trådburen kommunikation. Optofibern är tunnare än ett hårstrå, men den kan överföra tusentals telefonsamtal samtidigt. Detta är möjligt eftersom den inte fortplantar elektriska signaler utan ljuspulser, alstrade av en laser eller lysdiod. Produktion av optofiber är en process som kräver en skicklig, välutbildad personal. Hög precision i alla moment. Och inte minst en noga kontrollerad dammfri miljö. Därför sker produktionen i speciella renrum. Ericsson Cables har egen tillverkning av de så kallade preformerna. Det som utgör grundmaterialet till optofiber. En preform är en cirka en meter lång glasstav som består av högren dopad kiseldioxid. Ericsson Cables tillverkar två typer av optofiber. Dels en singelmodfiber som används i kablar för långa överföringssträckor med hög överföringshastighet. Dels en multimodfiber som mest används i datakabel och i kabel för kort distans med lägre krav på överföringshastighet. Vi ska nu titta på hur man ur preformen framställer en optofiber av singelmodtyp. Tillverkningsprocessen börjar med att preformen monteras högst upp i det 12 meter höga dragtornet. Av preformen blir det upp till 40 km optofiber beroende på preformens storlek. Det betyder att varje centimeter preform motsvarar cirka 900 meter fiber. Preformen förs in i smältugnen i absolut lodlinje och centreras så att den hänger exakt i mitten. I smältugnen värms den upp till cirka 2100 grader. Därmed har den process börjat där slutprodukten blir en singelmodfiber med mycket låg dämpning. När preformen smälter bildas en glasdroppe som faller ner från ugnens undre del. Glasdroppen tas bort och man börjar dra fibern som följer efter. Fibern träds sedan vidare och här lägger man på det så kallade primärskyddet som består av två lager akrylat. Ytterst ett hårt akrylat för hållfasthet och innanför det ett mjukt skikt. Fiberns centrering i akrylaten kontrolleras samtidigt med en lasermätutrustning. När centreringen är riktig är utslaget lika mycket åt båda hållen, räknat från nollpunkten. Fibern passerar sedan genom en UV-ugn där akrylaten härdas. Den primärskyddade fibern dras därefter ner till bottenplan där den löper genom ett system av brythjul och rullar. Slutligen spolas fibern upp på en plasttrumma.
Här nere finns också en dator som styr hela processen. Maskinens status övervakas hela tiden och vissa mätvärden som till exempel fiberdiameter registreras kontinuerligt. Allt för att optofibern ska hålla den höga kvalitet och standard som är kännetecknande för Ericsson Cables. Ingen optofiber lämnar Ericsson Cables i Hudiksvall utan att genomgå noggranna tester. Testerna görs med avseende på fiberns mekaniska och optiska egenskaper. Resultaten avläses, dokumenteras och sammanställs. Samtliga mätdata bifogas optofibern vid försäljning. I screentesten mäter man hållfastheten i hela fiberns längd. Fibern löper runt ett kapstanhjul med två olika diametrar. Diameterskillnaden ger en spänning i fibern som kontrolleras av en lastcell. Vid den här teststationen sänds en ljusstråle genom fibern, varvid dämpningen mäts, det vill säga hur mycket ljusflödet minskar på en viss sträcka. En bit av optofibern sätts upp i en fiberkap med vars hjälp man får en jämn snittyta. Fibern monteras sedan under ett mikroskop och snittytan studeras med avseende bland annat på kärnans centrering i fibern. För en godkänd fiber är toleranskravet satt till maximalt en tusendels millimeters avvikelse. Här mäts den kromatiska dispersionen, det vill säga man kontrollerar hur mycket ljuspulsen breddas när den sänds genom fibern. Det är mycket viktigt att hålla ljuset fokuserat och så väl definierat som möjligt, speciellt när det gäller överföring på mycket långa sträckor. Efter testerna går fibern vidare till sekundärbeläggning i fabriken. Optofiberns beräknade livslängd är minst 40 år. Därför är testerna lika viktiga för företaget som för kunden. Båda parter ska veta att optofibern från Ericsson Cables är av absolut högsta kvalitet.